allihopa och välkomna till en ny Weekend League Recap. Jag vet att jag laddade inte upp på helger, men det har varit så att jag har liksom, det har blivit så naturligt med ett schema där jag laddade upp måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och sen, ja, så laddade jag inte upp under lördag, söndag. Men jag undrar lite, hur tänker ni kring det? För att jag har ju liksom ett schema jag följer. Ska jag spara fredagsvideon istället, ladda upp den på lördag? Säg gärna vad ni tycker i kommentarerna. Och innan vi hoppar in i den här helgens FIFA-spelande, så tycker jag att ni ska lämna like på den här videon. Det vore helt awesome om vi kunde nå 1000 likes. Återigen, vi fick det på Raoul-videon, vilket var helt fantastiskt. 1000 likes är jättemånga, så kärlek till alla er där ute som lämnar like på den. Så 1000 likes på den här Weekend League recapen vore magiskt. Och vi gjorde inte en fantastisk Weekend League. Jag ska visa er lite hur det gick. Men jag måste även säga att vi är inne i en period nu i FIFA där jag tävlar mycket. Det som gäller är att jag försöker kvala in till de här stora turneringarna som finns. Och det är fruktansvärt svårt. Alltså hela östra Europa som Sverige är indelat i, så är det sex platser som kvalar in. Och alla de här pay to win tyskarna, danskarna är jäkligt bra. Man får möta polacker, ryssar, alla de här. De är ruggigt duktiga. Connectionen är inte bra. De flesta har bättre lag än mig. Men jag gjorde en bättre helg där än vad jag gjort tidigare. Jag kände att jag spelade jättebra. Hade lite otur som inte kom till absolut sista rundan. Men jag gör vad jag kan för att kvala in och att ni ska kunna få se mig på ett live-event i år. Men vi hoppar in i min Weekend League nu tycker jag. Det här var en Weekend League som jag kände var ganska lätt. Alltså, den var mycket svårare än vad jag trodde dock. När jag satt och kollade igenom alla mina matcher och mitt material med mitt kaffe, så insåg jag, fan Lukas, det var fan tuffare. Du hade mer tajta matcher än vad jag trodde. Ja, det hade jag, men den här matchen var inte så tuff, utan här vinner vi ganska komfortabelt. Och en grej också som jag gärna vill veta från er, skriv gärna i kommentarerna också. Vill ni se att jag inför varje match lägger upp mitt record som jag hade under den tiden? Och sen skulle jag även vilja veta om ni föredrar recaps eller om ni föredrar att jag streamar mina Weekend League-matcher. Och så jag kommer lämna två kommentarer i kommentarsfältet, och så får ni rösta genom att gilla kommentaren helt enkelt. Så får jag se, jag har gjort en sån här röstning tidigare, de flesta röstade på recaps då. Men vi får se, alltså, och om jag streamar med Weekend League så kommer det förmodligen bli på engelska, ska jag även tillägga, för att jag vill locka med internationella tittare helt enkelt kring min Weekend League-spelande. Och en riktig goat den här helgen var ju Timo Werners röda kort, som ni kanske såg att jag packade på min engelska kanal, som sagt finns i beskrivningen. Han räddade mig i många matcher, han avgjorde i många matcher, även i det här kvalet som jag spelade. Och ni kommer få se det under den här Weekend League som sagt. Men det skulle inte alltid bli så lätt som den här 7-2 matchen som jag tror att det slutade till sist faktiskt. Det ser ofta ut så här under mina första fem. Utan vi möter det här laget som är ett bra lag, Hazard, player man får man möta i princip varje gång. Men det var inte så tufft eftersom att Raul nickade in 1-0 ganska tidigt. Det här var faktiskt en rad utav snabba ratios. Jag spelade 3 matcher på 5 minuter. Här är andra matchen, jag tog inte mer än tredje. Jag tänkte, vi har sett nog utöver det här nu. Men Ronaldo kommer här, hittar in till Nedved efter lite fint. En fantastiskt avslut från Nedved. Nedved är fortfarande en goat. Det är många utav er som har sagt åt mig att jag ska sälja honom. Jag håller inte alls med. Nedved är en riktigt fin liten mamacita. Och här kommer Ronaldo, placering 2-0, vilket fick bli tillräckligt även för den här killen med Richarlison på topp. Och han rage-quittade. Men vi gick faktiskt inte 30-0 den här helgen. Det kanske ni misstänkte. Utan vi mötte det här laget. Ronaldo, Rijkaard, Maradona, Bale, Neymar. Alltså ni ser, riktigt, riktigt bra lag. Han kommer här med Ronaldo rätt tidigt. Skjuter, väldigt fint skott. Jag hade förväntat mig ett placeringsskott i första hörnet där. Men det kommer aldrig. Och inte långt därefter så kommer han vidare här med Neymar på kanten. Dribblar sig in centralt. Han gör ett sjukt mål. Jag tror att det är en sombrero flick över min varann och bara skjuter. Det är ett fantastiskt mål. Alltså det, där kan man bara ta av hatten och säga, snyggt gjort man. Väldigt bra gjort, fint mål. Men det var inte över där, det stod ändå bara 2-0. Och jag är duktig på att hämta upp matcher. 2-1 gör Ronaldo här. Och det är game on efter ett kickoff mål. Lite senare match. Jag känner ändå att jag är bättre än den här killen. Jag är bättre, Werner glider igenom in till Ronaldo som gör 2-2. Och ja, jag tycker ni ska se den här kickoff-sekvensen. Och det här visar liksom allt som är fel med FIFA. Modric försöker ta på bollen där, Ben Yedder, Ronaldo, snabbt passningsspel här, inte Ronaldo, jag bryter bollen med varann, får den inte, bryter den igen med Walker, får den inte, Ben Yedder, fantastiskt. Får du tag på den, alltså det är helt sjukt, helt sjukt, helt sjukt. Nej, det gick inte att få tag på bollen, och sen kommer han faktiskt fri här med Ben Yedder lite senare direkt efter. Fan!
Det var fan, och vi torskade till slut, jag tror det var 5-3. Sen mötte vi det här laget, och jag får ju mycket såhär tweets här, bara GG typ. Och han bara, jag förstod inte jag förlorade den här matchen, kolla där. Och så kolla den tunneln där med Sola. Och så får han straff! Där! Det är helt osannolik straff faktiskt. Alltså jag tacklar ju honom inte ens. Men han får i alla fall en straff som han placerar in med Florenzi. Och vi ligger under, vilket inte är så underbart. Och det tar ett tag innan jag vaskar fram en bra chans faktiskt. Men den går till Mbappé, in till Ronaldo. Och här kommer ni få se en liten Makiri-spin. Och vi passerar det bortre. 1-1 i matchen. Och det här var som sagt en tuff match. Men vi har ju vår Werner, va? Werner, alltså Werner och Werner, vilket band. Alltså, vår julskinka har rymt. Det är den jag bara börjar tänka på när jag ser Werner som placerar in 2-1 sent i matchen. Och det kommer även vara det vinnande målet. Vi hoppar in i nästa match, här möter vi några tre ikoner. Blanc, Ferdinand, Nedved till exempel. Och även här så kommer vi att släppa in ett tidigt ledningsmål. Nedved, kan, eller Pogba, placerar in 1-0 här. Jobbigt, jobbigt, jobbigt. Aj, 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 sägs det i residens Gummesson här. Mbappé hittar dock in till Raul. Raul tappar bollen. Blanc finner tillbaka den snabbt. Raul, fantastiskt precisionsskott. Raul var också en riktig get. Under den här helgen där jag bara spelade mot Division 1 Rivalspelare, Weekend League. Och i den här turneringen så gjorde han på 72 matcher 71 mål och 40 assist. Så att han har varit riktigt, riktigt bra, Raul, för mig. Ronaldo hittar sig till Werner som gör 2-1. Han är en mästare utav sena mål, Timo Werner. Sen får vi möta det här laget som också är riktigt, riktigt bra. Och även här släpper vi in ett tidigt mål. Det finns ju en liksom korrelation mellan att jag släpper in tidiga mål och att det blir tuffa matcher. Och förmodligen även sena avgöranden. Griezmann gör 1-0. Vi hittar den i djupet här på Nedved som kommer att vinna bollen från Lala här. Lite turligt. Raul, fina finter där. Dåligt skott, men han lägger in sin egna retur. Och vi har 1-1. Raul González. Och sen kommer då kanske Griezmann och placerar in den där. Även för att jag tyckte att jag flyttade målvakten i det där läget, så blev det mål. Här har vi dock en kontringssekvens när Nedved hittar upp den till Raul. Och vi kommer 4-3 här. Ut på Nedved igen. Nedved springer, han springer för glatta livet, gör han. Oj, oj, oj vad han springer. Och sen kommer finten inåt. Överstegen är bra. Nedved in till Raul som kvitterar till 2-2. Han är tvåmålsskytt. Riktig liten mamacita, den där Raul alltså. Sen Ronaldo skopar bort sin motståndare. Fantastiskt uselt avslut. Mbappé gör 3-2 i den här matchen. Och ja, det kommer inte vara slutet på den, för att Mbappé kommer senare att avsluta den här matchen med ett 4-2 mål. Och efter det så ragequittar han. Och kolla på det här, Fred, mittback, off-cam, standard kemistil. Jag är ganska säker på att han fått det på att hänga utvisad här. Det här är helt sinnessjukt, det där laget. Helt sinnessjukt. Fred mittback, jag tänkte det här kommer ju bli lätt. Raul kliver igenom ganska tidigt, placerar in 1-0 i den här matchen. Och ja, det är bra avslut. Raul gör många viktiga mål som ni ser i många tajta matcher. Han hittar senare in till Ronaldo som kommer fri, men den går i ribban. Där hade vi nästan kunnat stänga matchen. Jag är ganska säker på att han hade ragequittat om jag hade gjort mål där faktiskt. Han pausar direkt efter det här. Men sen kommer han hitta in den till Filip Andersson som gör ett fint mål faktiskt. Det är ett fint mål, det får jag ändå säga. Och vi har 1-1 i den här matchen. Och nu har vi bara blajreaktioner. Vad fan? Va? Fänsten? Nej, alltså du måste ju slå den på någon sida. Nej, varför placerar jag den inte bara? Han flyttar den då, alltså. Då flyttar du den. Vad är det för touch? Alltså, hur kan vi inte passa den igenom där? Vad är det för passning? Och så går den ut inkast. Helt stört! Helt sjukt! Han spelar med Fred som mittback. Delay. Delay alltså. Det var inte så kul att förlora den här matchen, kan jag ju säga. Men det gjorde vi i alla fall. Och vi har Ronaldo som kommer fri här. Och vi kommer ha fler tuffa matcher som sagt. Men Ronaldo gör 1-0 här på det här friläget. Hans Werner dock second in form. Fantastiskt duktig spelare som sagt, som ni redan vet. Han gör 1-1 här. Och det kommer ändå dröja till nästa målchans händer i matchen faktiskt.
Här satt jag och var lite tiltad. Jag vet att jag hade redan förra två matcher topp 100 var kört. Det viktigaste var bara att få 27 vinster och ja, undvika förluster i det här läget helt enkelt. Jag förlorade min andra match. Jag tror att det var den 21 eller 22 matchen där någonstans. Så jag tänkte så här, okej, jag har 7 matcher kvar här nu. Så! Ja, Nedved placerar dock in den här i förlängningen. Och jag slutade bry mig helt enkelt. Men jag höll ändå huvudet ganska kallt. Jag hade precis åkt ut turneringen också. Och Ronaldo glider igenom på den här långbollen för Courtois. Gör det lite väl dramatiskt kan jag tycka. Men ribba in. Ja, det är nog inte spelat stor roll om målet stod i mål där. Sen möter vi det här laget i, jag tror att det är den matchen som avgör om jag ska komma i Elite 1 eller ej. Och Kluivert pangar in den där från distans. Så det var inget dåligt avslut kan man ju tycka. Och Vera har bollen här. In till Raul, fin passningsspelare. In till Ronaldo, tillbaka till Raul. Raul González kvitterar 1-1 i matchen. Nej, skojar! Hur går inte den in? Ja, det kan man undra sig varför den inte går in. Men vi får fler chanser i den här matchen. Mbappé in till Ronaldo som skapar yta. Raul gör 2-1. Ni ser hur många viktiga mål han är. Han är ruggigt fin där, Raul. Jag kommer nog också sälja honom ganska snart för att ta in Schullit. Nej, han dock 2-2. Ja då! Perisic gör dock 3-2 i 84 minuten tror jag att det är. Sen kommer han igenom här i 90-onde. Rodrigo! Fan! Alltså, jag styr ju målvakten dit. Ja! Så slutade den här weekendligen. Så 28 vinster, Elite 1 Rewards. Det är inte så jäkla stor skillnad faktiskt från topp 100. Eftersom topp 100 på Axel suger i år. Det är nog spelarval mindre typ, men där får man ändå bara skit. Okej, vi hoppas på ett bra team of the week eftersom jag sparar mitt topp 100 pack från förra veckan. Så hoppas jag på att göra ännu bättre nu under helgen. Kanske under de 30 till, men framförallt att göra det ännu bättre i FUT Champions-kvalet. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att lämna en like och att ta en kaffe. Så får ni ha det så bra allihop.